Vil du ha et tog til å bruke i Russland? Carl Gustav Severin trodde knapt sine egne ører da han fikk spørsmålet av en KGB-offiser. Det ble startskuddet for to fantastiske reiser i øst, som skulle bringe evangeliet ut til de mest utenkelige steder i det enorme riket. Denne togreisen som vi nå skal snakke om, den hadde egentlig sitt utspring her i Livets Ord gjennom en visjon som Ulf Ekman fikk. Ja, det var 1989. Det var 7. mai. Vi satt på hans kontor og helt plötsligt så började han att gråta. Tårna började strömma ner på hans kinder och så sa han: "Jag ser ett tåg som går genom Ryssland och predikar evangeliet. Jag ser biblar som slängs ut på folk och folk sträcker ut sina händer efter biblar." Det var väldigt detaljerat och men vet du, vi var så andliga så vi trodde att det var ett andligt tåg, inte ett riktigt tåg. Det började väldigt enkelt, men vi kände nu börjar något som heter Ryska inlandsmissionen. Och då talade Gud till oss att vi skulle satsa 40 miljoner kronor. Istället för att amortera ner skulden på det här bygget så skulle vi satsa de här pengarna istället på missionen i Ryssland. Och det var ju mycket pengar, vet du, mycket pengar. 40 miljoner, det är ju nästan oerhört. Vi klarar vi detta på 4 år. Men och på kvällen där så tog jag på ett första offer och då hade vi fått ifrån Gud att vi skulle köpa 100 videobandspelare som skulle spridas till 100 städer över hela Ryssland och Sovjetunionen då. Och där skulle vi skicka undervisningsband. Så det gjorde vi, tog upp det, samlade in 500 000 kronor och vi fick ihop det och vi köpte de här bandspelarna och sände in dem i Ryssland, lade dem olika platser. På en av de här platserna, vi pratade inför programmet i Gatchina, då kom en man och så kom till Abakan i Sibirien. Vi åkte dit, det här är ett år efter det här. Så är det en man som börjar förfölja oss och stoppa våra möten, släcker ner lamporna i lokalerna och ja, det var helt förfärligt. Vilken stilling hade han? Var han polis? Ja, eller? Han var någon typ KGB-chef och han var någon polis, men hatade kristendomen. Mm. Det var en Sauls av Tarsus. Men i ett av mötena så när han är där och han har gjort allt eländigt och jag blev uppkallad till polischefen och fick bli förhörd och han sa: "Lämna byen", sa de till mig. "Det är farligt för dig att vara här." Men jag sa: "Nej, vi ska vara här. Vi ska predika evangeliet." Och då bara fick jag inom mig att gå fram till den här mannen och bjud in honom till Uppsala. Så har du varit utomlands då? Så, nej, sa han. Och det alltså var vår värsta fiende, så vi bjöd hit dem. Jag sa inte till dem att vi hade en konferens här i den här lokalen. Och att den var full med människor, 4000 människor här, det sa ingenting om. Men han kommer in här på nyårskonferensen så står han och ser ut över allt det här. Vi ser. Det fanns inte en stor ledning, allt var fullt. Och Ulf Ekman ber att jag ska gå upp och tala lite om Ryssland. Och då vet att han sitter han där. Och helt plötsligt hör jag mig själv säga: 40 miljoner ryssar ska komma till tro på Jesus Kristus innan hans tillkommelse. Otänkt, det här blir intressant. Så jag går ner härifrån, ställer mig precis där. Så kommer den här ryssen fram till mig, då, den här KGB-chefen då, som aldrig arbetat så emot oss. Och säger: "Så har du 40 miljoner? Så, ja. Du, jag vill hjälpa till." Så. Och jag tänkte: "Hjälpa till? Hur då?" Och så säger han så här: "Jag har ett tåg, så, som vi använder som propagandatåg genom Ryssland för ungdomskommunisterna. Jag kan ordna så ni får det tåget. Och ni får åka till vilka städer ni vill. KGB ordnar allt, alla tillstånd. Och ni får predika i alla fängelser. Ni kan fylla det med biblar, ni kan fylla det med böcker, ni kan fylla det med predikanter." Och helt plötsligt lade han ut en plan som jag tänkte: "Vi får en masterplan." Men bara kort tillbaka, hur lång tid han tackade ja till att komma till Uppsala? Ja. Hur lång tid tog det för denna konferensen var? 5 månader. 5 månader. 5 månader. Men då sitter han här och jag gick ju fram till, Ulf stod där borta, precis där stod han och jag gick fram och sa: "Vet du vad, den här mannen har ett tåg." Så han bara skrek: "Ta det", skrek han. Problemet var att vi hade inga pengar då.
till och det kostade lite att hyra det här tåget med personal och allt vad det var, och vi behövde mediciner och allt. Du, nästa helg var jag i Drammen och predikade och nämnde det här för att kom en man fram och sa, vad mycket kostar det här tåget? Alltså det kostar 250 000. Jag betalar alltihop, sa han. Kom en läkare, ringde mig från en annan plats i Norge och sa, jag har mediciner för 700 000. Vill ni ha det? Ja, sa jag. Vi fyllde det här tåget med 30 000 biblar, mediciner, böcker, och vi kunde ha 70 predikanter med oss. Så med ett helt tåg med 14 vagnar åkte vi i 2 års tid. Så det var många bidrag från Norge? Många bidrag från Norge, ja. Alltså, Norge har hjälpt oss så mycket genom åren när vi har haft stora insatser, speciellt på det humanitära området. Så vi har sett det så generöst från norska folket som har hjälpt oss, så det var fantastiskt. Mm. Men då gick det här tåget, vet du, i by efter by. Jag predikade i alla fängelser som, där det satt pastorer, fängslare, 10 år tidigare för sin tros skull. Nu var vi där och predikade. En dag ligger jag på ett tåg och så hör jag innan mig hur Gud talade till mig och säger, nu tar jag revansch för 70 år av kommunism. På samma järnbane där de transporterade kristna till Sibirien åkte vi nu med biblar och böcker. Vi stannade i varje by som pastorn hade sett. Vi delade ut biblar. Folk stod sträckta, gråtande ryssar, och tog emot biblar. Och vi fick predika i de mest kända platserna. Och tusentals med människor kom till tro. Mm. Fantastiskt. Jag tänkte på alla dessa människor, alla dessa tusentals människor som kom till tro. Hvordan blev de ivaretatt? Har du tänkt på det siden? Hvordan blev det bevart i menigheten? Det är det som är så underbart. Jag träffade en pastor alldeles nu för ett tag sedan här. Han var från en stad som heter Perm, ligger uppe i Sibirien också. Han sa, när du kom, sa han, när ni kom, då blev det då var vi 250 medlemmar. Vi blev 500 medlemmar på en natt, sa han. Fick 250 nya medlemmar. Och alla bevarar idag. Var du än åker på de här platserna, det var 28 platser. Vi var, under 2 års tid hade vi det här tåget. Och vi åkte runt olika platser. Så är församlingar på varje plats. Du, 5 år senare, när jag kommer till Moskva, efter tåget. Stor konferens, så kommer en man. Och sa han, kommer du ihåg mig, sa han. Jag var ju med på ditt möte. Ja, vilket, det kommer inte jag ihåg. Jag hade ju röd gitarr, sa han. Jag spelade. Ja, det är många som har röda gitarr i mina möten, så det är inte alltid lätt att finna. Men så sa han, jag var på det här fängelset, sa han. I Novigorodino. Jag lovar, du kan inte ens hitta på kartan den platsen. Det finns bara en gata, men det finns ett stort fängelse med tusentals fångar. Där fick vi predika med det här, när vi stannade med tåget. En officer körde mig ut, han sa, vi behöver inga staket här, för det finns björnar som äter upp fångarna om de lämnar, det är ingen risk. Alla sitter inne. Det var ju nytt, jag har aldrig hört förut. Och sen då, helt plötsligt så kom vi in där och det kom 8 fångar. Jag tänkte, det var inte så många ändå, men vi predikade. Så berättade den här mannen, jag var en av de fångarna som du predikade för. Vi blev alla frälsta. Och så sa han, och idag är vi alla predikanter och evangelister, sa han, 5 år senare. Och så berättade han att de har blivit döpta, de har fått lämna fängelset. Och han sa, och nu har vi fått föra 30 000 fångar till Gud. Han visade mig bilder på stora doförrättningar i fängelserna. Idag är det stora menigheter inne i fängelserna. Med egna pastorer som är fångar som har blivit frälsta. Och det är en stor rörelse. Och i varje by kan jag säga det, är det menigheter. Som ända från Sankt Petersburg ända till Chabarovsk. I slutet av resan. Dere fick tåget. Men hvordan tänkte dere rent logistisk? Alltså, hvordan ska vi lösa detta? Och vem ska lösa det? Ja. Vem körte tåget? Hvordan var kommunikationen med de forskjellige stedene? Hvordan var den rent praktiska delen av det här? Det var ju den mannen som hade varit så emot oss. Han skötte alltihop. Han åkte med på tåget. Han hade kontakterna. Han ringde. Det funkade på alla platser. Utom en plats. Och det var Ulaanodé. Den ligger norr om Ulaanbaatar i Mongoliet, rakt upp i Sibirien. Storstad. Största Leninstatyn i världen står där, med bara ett huvud som är stort som 20 meter högt. Där går tåget fel. Tåget går på fel spår. Och du vet, man kan ju inte säga att chauffören svängde till höger. Va? Det var ju bara att fortsätta. Och tåget går in på en hall där man reparerar tåg. Och då ser jag borgmästaren, tv, radio. På varje plats var tv, radio. Allt var där. Vet du, de stod i slutet av den här resan och sa så här. Nu har en historisk resa hänt. Ungdomskommunisterna
ha väckelsemöten tillsammans med Livets Ord i Ryssland. Det var aldrig nyheten. Det var någon som hette Tass som sa det. Det var ryssarnas nyhetsbyrå. Ja. Och du känner ju till som är journalist. Men då gick tåget fel. Och tänkte, det här är ju misslyckat. Tills jag ser en gammal dam som kommer springande med sån här hucklig på huvudet. Och sa, är det evangelietåget, sa hon. Ja, sa jag. Så sa hon, prisat vare Gud, sa hon. Gud har hört våra böner, sa hon. Vi har bett i åratal att någon skulle komma hit och predika för oss. Nu har tåget kommit, sa hon. Nu kan jag flytta till himlen, sa hon. Hon flyttade till Amerika, men det var ju nästan framme. Men den kvällen glömmer jag aldrig, vet du. För att då sa hon så här, vill du träffa min lilla bönegrupp? Då kom jag in i en grupp där det var 8 äldre damer som hade bett i 40 år att det skulle komma någon predika. Och då kände jag, vet du, första gången i mitt liv, nu är jag ett bönesvar här. Det här tåget som kommer, det är ett bönesvar på alla de här människornas böner. Och vi hade sett så mycket logistiska mirakler på den här resan, va. Biblar som kom på fel plats, och vi bad och tåget flyttade sig utan lok. Ett par ryssar var. Vi såg hur tåget började röra sig fram till biblarna där de stod. Vi såg matundren. Men den kvällen, den dagen jag mötte de här gamla damerna, då brast mitt hjärta. För jag tänkte, vi må ju starta en menighet här. Mm. Det fanns ingen pastor, det fanns de 8. Och de var ingen pastor då. Då satt en liten man där. Och så sa jag, Gud till mig när jag tittade på honom, han ska bli nästa pastor. Vi tog honom till Moskva och tränade vår bibelskola. Och han åkte hem och startade en menighet. Så när jag var där sist hade de 1500 människor på mötet. Startat 20 menigheter där nu. Så det blev frukt. Det finns kvar. Och Sibirien blomstrar av församlingar idag. Ja. Det som var helt dött. Det som var fångläger för pastorer är stora menigheter. Ja. Tågresen, den var ju egentligen... Det var egentligen 2 gånger, var det inte det? Ja, 2 gånger. Ja. Vad var skillnaden på den första och den andra? Och hur stor, eller hur lång tid var det emellan? Det var 1 år emellan. Och jag kan säga, den första, det var en pionjärresa. Då åkte vi på riktiga pionjärområden. Det fanns ingenting. Det var bara ödemark, andlig ödemark. Så man kunde inte bli anklagad för att splittra en menighet där, för det fanns inga församlingar alls där. Men det blev frukt. Andra året, då hade vi med oss också uppföljningsteam som stannade på varje plats några veckor efter varje år. Jag tog hand om all frukten, för mycket hade ju, många människor blev frälsta. Då vi räknade 30 000 människor blev frälsta. Då stannade vi kvar och hade predikant som stannade på varje plats. Vi släppte av ett team från tåget på varje plats som stannade kvar och följde upp och byggde vidare. Vi hade mer resurser också och andra mera grejer med oss, och vi hade affärsmän med oss också, var väldigt roligt. Så vi kunde träffa kristna affärsmän och icke-kristna affärsmän i Ryssland som fick byta kontakter, och vi var på skolor. Vi hade sjukhusutrustningar med oss och betjänade ryska folket, och det var ett historiskt tåg. Jag kan säga att det har aldrig hänt i världshistorien att en kristen organisation har fått hyra ett tåg i Ryssland. Åka genom hela, alltså man får tänka, i den tiden, vet du, det var ju inte perestrojka som hade gått igenom då, utan det var ju tuffa tider, va. Och Gud öppnade allt det här. Vilket år snackar vi om? Vi pratar om 1991. Ja. Så Sovjetunionen var i färd med att bli upplöst? Ja. Ja. Märkade du på den tiden, akkurat det året, att det begynte verkligen att ske något runt dig också? Absolut. I och med att Gorbachev övertog, och du fick ju efterhvert statskuppet, och du fick Jeltsin, alltså disse tingene, ante du att något var i gärde? Ja, men vi kände varje dag att nu, det som jag brukar säga, Gud öppnade en dörr och vi sprang in i den dörren. Det var en öppning så här. Sen har inte den dörren varit så här nu, men den var då. Och det gick att komma in med vad som helst. Jag brukar säga att vi kom först. Före pornografin, före allt hemskt som vällde in i Ryssland lite senare. Men vi fick in biblar, vi fick in böcker, predikanter, evangeliet in där. Och det var en sån tid där allt gick att göra på något sätt. Men det omöjliga var alltid möjligt. Och vi kan säga att nej var aldrig, det var ett förslag, men aldrig ett slutgiltigt. Alla nej gick att passera, alla gränser gick att passera. Och vi kom in på alla fotbollsstadion som var byggt för fotboll. Nu helt plötsligt stod vi där
fyllda med människor. I varje by där vi var här med tåget så fyllde vi de här lokalerna med människor som kom hungriga. De visste inte varför de var där, men de har sett på tv och radio. Vi fick gratis reklam på tv, radio och tidningar. Ja, det var som att Gud bara slog upp dörrar. Du fortalte at meg litt tidligere her at fotballstadionene var smekkfulle. Ja. Og når du inviterte til forbønn, så ble plutselig tribunene tomme. Tomme. Alle skulle fram. Alle skulle fram. Altså det som er, altså for meg om det som en predikant, det jo, man får nesten gåshud. At du står på en stadion, som den i Donetsk jeg pratet om da, og vi har 10 000 mennesker der, og ser hur 10 000 mennesker springer. Inte går fram till frälsningen som gör våra köket. De springer fram. Jag har en bild hemma någonstans där en kille springer fram och tar emot Jesus Kristus. 10 år senare är jag i Poltava i Ukraina i hans stad och han är pastor och han har en likadan kampanj. Det var många pastorer som idag pastor som blir frälsta de här mötena, men och se liksom tribunen är tom. Jag tar för folk är de står alla framför platsen. Nu när jag kommer tillbaka, jag nämnde för jag var ju tillbaka i Sibirien nu för 2 år sedan. Jag har varit lite utstängd från Ryssland ett antal år av olika orsaker då. Jag fick tillbaka mitt visum och kommer in och så åkte jag till Sibirien då. Mm. Till en plats som om jag skulle nämna den heter Atchinsk, den finns inte på kartan i många svenska och norska hem. Ingen vet var den ligger. Den är långt långt ut. Där fick vi träffa en man för ett många år sedan, en baptistpastor som var inte hade någon vision eller dröm för livet. Fick ett vision, fick en dröm, åkte hem och började planta ett rehabcenter i sitt vardagsrum hemma i huset. Och en alkoholist blev frälst, 2 blev frälsta. Idag har den mannen 220 stycken evangelicenter över hela Sibirien. Han rehabiliterar just nu 3000 människor som är på rehabilitering. Och tusentals med narkomaner, banditer, tjuvar, mördare har blivit frälsta. Och är idag ledare och pastor. Han har 120 församlingar i Sibirien. Alla pastorerna är före detta narkoman och alkoholist. Och stå i hans konferens med 2500 nyomvända narkomaner. Det går inte att beskriva. Och då är jag så glad över det. Att vi åkte en gång. Detta hade ju ett sitt utspring från livets ord. Hur många blev ut examinerat, om vi kan säga si det sån, från bibelskolan här på livets ord och som senare blev missionärer i det gamla Sovjetunionen. Det var ganska många faktiskt. Jag har inte exakta summan, men vi har ju haft 10 000 elever här på bibelskolan här i Uppsala. Sedan 83 och vi har haft cirka 50 000 människor i om vi räknar alla våra bibelskolor i Ryssland, i Ukraina, Armenien, Azerbaijan, Indien och Kina. Så det är många som har tränats. Och vår emphasis är ju detta mission. Vi har DNA här. Är vision med mission. Så många åkte ut här. Många betalade höga pris. De fick säga nej till mycket annat, men de betalade priset och åkte iväg. Bland annat tänker jag på Mats-Ola Ishol, ungdomspastorn i Oppdal. Kristen Center där uppe som bara fick ett kall och gå till Ryssland och idag har en menighet i Moskva på 5000 människor. Och det var ju hårda förhållanden på den tiden. Det fanns inga telefoner, det fanns ingen e-mail, det fanns inga mobiltelefoner. Det tog 2 dagar att beställa telefonsamtal. Men de tog sina små barn och åkte iväg. Borgsös från Norge, Oslo. Han var full av droger, blev frälst, kom hit till bibelskolan. Och du som missionär och är en stor hjälte idag i missionsarbetet. Du nämnde ju vår vän pastorn från Oppdal som nu är i Moskva. Ja. Och nu går ju en av hans döttrar här på bibelskolan, ja. Maria. Ja. Det är också en speciell historia. Hon hade inte varit här om inte dere hade drivit den verksamheten när det gjorde. Nej, jag tänker på Rune. Hans son går också här på bibelskolan och är en av våra biblare idag. Mm. Som var hopplöst. Han träffade en god kona här på bibelskolan som mötte, som var missionärsdotter från Afrika, från Norge också. Hennes pappa dog i Afrika som missionär. Kommer hit och de hittar varandra och ska åka på bröllopsresa. Jag har bett dem förlåt så många, men jag sa nej, ni får ingen bröllop, ni får gå åka till Sibirien på bröllopsresan. Och det gjorde de.
Och så träffar de lilla Maria som de hittar i en trappuppgång i Tadzjikistan. Och så de hade startat ett barnhem och Gud började arbeta där. Så det är klart, man blir så rörd när de här fina människorna som har åkt ut härifrån, som har ett vidrörd av Gud, i den här lokalen där vi sitter, har de hört Guds ord. Och vidrörs av denna vision och gått ut och förändrat världen. Det är ju intressant också att se Maria idag, 18 år gammal, som dem alltså tog till sig när hon var 3. Ja. Om hur dedikert hon är till den uppgaven som ligger också föran henne. Ja. Och hur fylld hon är av med Gud. Ja. Och hur stor förväntning hon har. Ja. Och det har jag intryck av när du går i lokalen här, att det präger egentligen alla de som är här idag och som på många måter ska gå i dina fotspår då, för att säga det på den måten. Ja, nu är jag ju den åldern att nu kan jag inte bara åka ut och göra saker själv, jag måste få andra att göra det. Vi ska lämna över stafettpinnen nu, känner jag, och då är det till en ung generation, men man kan inte ställa sig still och lämna, man måste springa själv. Så jag känner, jag har några år, jag måste springa med de här unga människorna nu, som Maria och de andra unga guttarna här som kommer på bibelskolan. Jag ser ju tron som finns här, jag ser ju inspiration de har. Och jag har en känsla att det ska hända mer saker, större saker. Vi träffade Ville här förut i korridoren som är på väg till Nordkorea nu. Och vi har folk som har varit i Afghanistan. Som varit i Afghanistan och med sin kona där och bott i 3 år i Kabul. Ja. Och prikat evangelium. Ja. Det där är för mig, det är mina hjältar det där. Det var ju säkert flera som hade samma uppdrag i Ryssland från andra länder. En livets ord, men på många måter så var väl dere och den verksamheten här själva lokomotivet, hvis vi kan säga det på den måten, i den eller datidens Ryssland. Ja, jag tror vi fick en nåd från Gud. Vi fick en väldigt kärlek till Ryssland här. Man ska ju älska alla, men vi tyckte om Ryssland. Vi tyckte om ryssen. Jag vet många missionärer som kom dit, de gillade inte Ryssland. De tyckte inte om landet, de tyckte inte om städerna. Men jag tror man måste älska den nation som man kommer till. Och det kände jag, det fanns här i menigheten en kärlek till Ryssland. Du ska höra bönemötena vi hade här för Ryssland på 80-talet. Och det bads för Ryssland. Och vi bad att Gud skulle dra ner järnridån. Och när vi såg då när folk klev över Berlinmuren i Tyskland. Och vi såg att nu händer det. Det vi har bett om. Då tror jag vi fick en ledande roll. Men jag vill säga det är många andra som gjort fina insatser. Så jag känner mig att vi är en del av ett team. Och framförallt vill jag säga, de som betalade det verkliga priset, det var de där som satt i fängelserna i Ryssland med pastorerna på 30-40-talet och 50-talet och 60-talet. Vi kom in på 80-talet då det var moget, skörden var mogen. Men en sår, en annan höster. Tillsammans ska vi glädja oss. Det tror jag är väldigt viktigt. KGB, ja. Det var ju ganska känt i det gamla Sovjetunionen. Ja. Men du fick ju, de bokstavna fick en speciell betydelse för dig. Ja, jag tänkte jag sätter in Carl Gustav bestämmer. Så ja. Det blev så. Jag blev utslängd för några år sedan då, ur Ryssland då. Men jag fick komma tillbaka igen sen. Nöden, kriget, katastroferna i människors liv. När människor är brutna och man känner liksom att här är det människor som är i nöd. Jag glömmer aldrig att jag satt på tv hemma på 88 i december och såg jordbävningen i Armenien när 25 000 människor blev dräpt på några minuter och rasmassorna låg över folkmassorna. Jag minns hur Gud bara talade mig och sa att nu må du gå dit och nu ska du åka dit och predika evangelium. Det finns glada nyheter, goda nyheter.